Du är helt sjuk i huvudet. Varför skulle man ens vilja ha det? Du kommer att hitta på sista. Annars var det 5 plus. Jag skulle ha till och med 5 plus. Men nu blir det 4,5 plus. Hur den där sista blicken bara kör igen. För den satt som en... Men den är verkligen så här en millimeter från hennes ansikte. Ja. Så det går verkligen inte. Alltså det blir verkligen automatiskt att jag bara... Okej, okay, men jag ska inte göra det. Smörkniver av trä dessutom. Varför skulle man vilja ha det? Men alltså, ja, men då kan jag bara kolla på honom, för det går inte. Det kommer. Vi testar det. Den här sitter som en skitbra koll. Det här sitter som en smäck. Det är bara... Får jag snälla se? Får jag snälla se? Nej, jag måste se nu. Men. Filma inte. Men alltså, Erik! Det är ju regel, vad fan? Står du där så så den dras upp. Alltså jag tror jag har samma hår. Lite kortare då, så den här växte ut. Jag kör lite frisör på dig där. Någon som har sagt. Ja, kör. Tagning 21. Fan, vad skulle jag säga? Ja, det säger hon, vad gör du här? Jaha, det är hon som säger det, förlåt. Står det? Du kan komma in lite så här. Jag står bara där. Vänta, nu skulle inte jag säga inget. Nej. Jag måste ner på. Kan jag ha det i fickan så jag kan basta på det då? Pratar jag om det? För det funkar inte så jävla bra. Vi har så här att säga hallå. Erik, jag ser helt muppad ut om jag sitter och jag... Alltså, vad gör jag? Det är så ljus som helst. För det är så ljus. Ja. Jag skrattar. Den här sista repliken bara, såhär, ja jag fattar. Men du löser sig. Okej. Och sen så... Du blir bara lite läskig när du dricker. Snälla Klara. Så, tror du inte fattar? Ja, Lea, hora som håller på med vilken kille som helst. Fan, vänta. Nej, jag gör något med armen. Jag fixar inte det. Jag kommer se som en anime gubbe. Nej! Vad pratar de? Det var ju kär... Nej! Vi möttes i korridoren och jag hälsade bara, men... Men ja, nu vet jag att du heter Kim i alla fall. Nej! Ja, ah, det var audition! Det är audition! Det är ingen fara, du kan gå tillbaka och ställa dig. Vi kör den sista, nu vet jag att du heter Kim. Ja, jävligt. Men ja, då vet jag att du heter Kim. Jag bara säger inte Kim och så bara, ja. Kim bara,